Starten har gått i svenskt Derby Trial och kvickast från början nummer 6 Street Fighting Man som tar hand om ledningen före nummer 2 Master's Call. Vi rail ett tic-tac. Där finns favoriten nummer 3 Exit to the Moon, nummer 4 Great Green Rose och 5 If He Says So. Men leder ju 6 Street Fighting Man. Vi rail ett tic-tac. Utvändigt är 2 Masters Call. Så följer favoriten 3 Exit to the Moon. Så har vi nummer 5 If He Says So och nummer 4 Great Green Rose. Nummer 6 Street Fighting Man med 2 Masters Call närmast. Vid rail finns ett tic-tac. Som fjärde då favoriten 3 Exit to the Moon. Vid rail sedan 5 If He Says So. Avsluta gör nummer 4 Great Green Rose. Sex Street Fighting Man, 2 Masters Call, skuggad av ett tic-tac och 3 Exit to the Moon. Avsluta gör 5 If He Says So och nummer 4 Great Green Rose. Då ska hästarna strax ut på långsidan med nummer 6 Street Fighting Man och 2 Masters Call där framme. Där finns favoriten nummer 3 Exit to the Moon och vi rail ett tic-tac. 4 Great Green Rose och nummer 5 If He Says So. Mitt på långsidan med 6 Street Fighting Man, 2 Masters Call. Före nummer 1 tic-tac och 3 Exit to the Moon. Utvändigt är 4 Great Green Rose. Avslutar gör fortfarande nummer 5 If He Says So. Ska de strax in i sista kurvan med 6 Street Fighting Man och 2 Masters Call där framme. Där bakom finns nummer 1 tic-tac, 3 Exit to the Moon. Sedan är det nummer 5 If He Says So. 6 Street Fighting Man, 2 Masters Call. Så kommer favoriten 3 Exit to the Moon. Med där bakom 1 tic-tac, 5 test, 5 If He Says So. In på upploppet, 6 Street Fighting Man, 2 Masters Call, längre ut nummer 3 Exit to the Moon och 5 If He Says So. Det är litet övertag för nummer 5 If He Says So, så kommer det ett tic-tac invändigt, men det är 5 If He Says So, före 2 Masters Call och ett tic-tac. Nummer 5 If He Says So.